Ja, Maria Bjurström, nu är ni några dagar in i årets Paralympics och det är ytterligare några dagar kvar tills du går in i tävlingen. Hur laddar du upp nu de sista dagarna inför? Maria säger att ikväll och imorgon kväll så har de träning. Vi hade vår sista träning på tävlingsarenan igår kväll. Och det här är ditt första Paralympics som jag vet att du har tränat inför och drömt om länge. Motsvarar det förväntningarna än så länge att vara här? Ja, det gör det, säger Maria. Verkligen. Ja. Och förberedelserna nu senast har vi varit många och du kom bland annat 15:e plats i VM. Hur ser du på dina chanser nu inför den här tävlingen? Maria säger att det är mitt första Paralympics och mitt mål är att göra så bra ifrån mig som möjligt. Maria säger att hon vet ju inte hur hon reagerar när hon kommer in på banan. Det är mycket folk, vi är inte vana med så mycket publik och så. Och Maria har ju en brasse i sin grupp. Så att de för ju ett stort oväsen och de gör vågen och de klappar. Och vi är inte vana vid det, så det är väl det som är där vi är lite fundersamma på. Men jag tror Maria är bra på att fokusera, så att det, jag tror det kommer funka. Har det de förutsättningarna att det är mer publik och större arena och så vidare, är det någonting som går att förbereda sig på innan? Maria säger att hon har försökt, när vi sitter och tränar så har hon försökt att sätta sig in i situationen hur det kommer att bli när vi kommer hit. Men det är inte så lätt. Vad skulle du säga, Maria, att idrotten betyder för dig som person? Det betyder allt, säger Maria. Det är en chans att få komma ut och tävla och resa och få vara med om spänning i tävlingar. Mm. Och att det blev just boccia, hur kom du i kontakt med idrotten från början? Maria säger att hon började på en idrottsskola i Linköping för funktionshindrade barn och ungdomar. Och via den fick man åka på en resa till Göteborg Open. Det är en stor rekryteringstävling. Och det var där Maria kom i kontakt med boccia för första gången. Och det var 2005. Mm. Hur långt efter det föddes tankarna om att en dag kunna delta i ett Paralympics? Maria säger att hon gjorde sin första tävling på Malmö Open 2009 och då var hon ju fast vid sporten och kände då att det här skulle jag vilja satsa på och se hur långt jag kan komma, så det är klart. Där och då föddes väl drömmen om Paralympics. Mm. Och om någon hade sagt till dig då att du skulle sitta här i Rio de Janeiro idag och snart gå in i din första tävling, vad tror du att du hade sagt då? Aldrig, säger Maria. Det kommer senare. Så tänkte Maria lite också när vi var på VM i Kina nu i mars. När de kom på 15:e plats, att det vore en dröm att få komma med. Du trodde väl inte det ens då, att det skulle bli möjligt. Men det, Maria fick ett wildcard på den tävlingen, så det är därför som vi har lyckats att ta oss hit. Det gick så bra. Mm. Hur ser förutsättningarna ut att träna på elitnivå i Sverige, skulle du säga? Maria säger att vi bor ju i en liten stad, så att vi sitter ju alltid och tränar själva i våra lokaler. Och vi är ju bara tre toppspelare i Sverige och en kille bor i Kina och en bor i Malmö. Så ska vi få riktigt bra träning så måste vi åka och spela mot dem. Så jämför man med de stora nationerna så de är ju många fler och de tränar ju mycket mer tillsammans. Så att de har ju bättre förutsättningar på träningen än vad vi har. Mm. Så med de förutsättningarna så tycker väl vi att vi ligger ganska bra till i alla fall, internationellt sett. Vad skulle du säga till kanske yngre personer i Sverige som funderar på att börja med parasport? Jag skulle säga att boccia är en bra sport, för där kan alla spela oavsett funktionshinder. Eftersom det finns många olika klasser och så att alla kan vara med. Och när man är runt här så är det ju väldigt mycket folk och besöker tävlingarna och arenorna. Och den svenska mediebevakningen har ju trappats upp för varje Paralympics nästan. Tror ni att det påverkar intresset för sporten även hemma i Sverige? Jag hoppas det, säger Maria, för vi behöver fler spelare i Sverige. Som det ser ut nu så är vi bara 8-10 stycken som spelar och som är med på tävlingar. Mm. Jag tackar så mycket.